Hallå! Hejsan! Och Eva heter jag, ska jag väl säga. Det tror jag inte att jag har sagt. Men det heter jag. Här sitter jag och funderar på min örtagård. Samtidigt som jag äter kall mat för att jag skulle få i mig mer protein idag. Och nåja, alltså. Jag gick till gymmet för att bygga upp mina muskler. Jag kom hem, skulle stretcha, la igång maten, sen hade bocken rymt. Så sen sprang vi dit, fångade in bocken, reparerade staketet och nu ska jag äta min kalla mat. Och sen ska jag så lite i såp. Tada! För min örtagård. Och jag tänker göra om min örtagård. Men jag börjar jobba på med den lite en dag här. Och jag ska visa vad jag höll på med. Och sen efter det så har jag inte hunnit göra så mycket. Men jag har hunnit planera. Och därför har jag beställt isopfrö. För jag ska så en hel massa isop. Men jag ska visa det sen. Så får ni se alldeles strax. Så jag börjar här med att plocka bort det gamla staketet som jag har haft här för att skydda mina plantor från hönsen. Och sen fick jag börja rensa bort det värsta, eftersom det finns en hel massa ogräs där som kom in förra året och som bara har fått vänta där på att vintern skulle ta slut. Så det fanns en hel massa att rensa och det här började jag med en tid sedan. Okej, så det här är läget med min örtagård just nu. Kaos kan man kanske kalla det, men det kommer bli fint. Där är fortfarande lite skräp som ligger, som jag ska plocka bort här, ligger fortfarande staketet och det finns lite grenar och grejer, men jag ska säga att allt detta var fullt med grenar. Så mycket grenar har vi fått bort också, men det finns en hel del kvar. Men redan förra året, eller kanske det var året innan, kanske förra året, så bestämde jag mig för att alla dessa odlingslådor ska innehålla örter, därför att vi har nu åkern som vi kan odla annat på. Så hela det här området ska bara bli örter. Och nu växer här ju ingenting än så länge. Förutom vissa så kallade vildörter då, kan man ju säga. Nu ska se här. Vi har ju nässla. Ouch. Nässlan är ju en ört, men den ska jag inte ha här, har jag tänkt. Vad annat har vi här? Vi har jordreva. Den har violetta små blommor. Och den är ju en vildört. Den doftar väldigt kryddig. Och den går att använda. Så att den är inte dålig. Men den är överallt. Och den sprider sig som bara den. Den heter jordreva. Av en orsak. Långa revor. Och här kommer nicken. Och sen har vi ju en hel massa smultron som växer här överallt. Där växer smultron. Här längs kanten växer smultron. Smultron där på mittgången. Överallt. Så jag ska försöka riva bort så mycket smultron som möjligt. Och så mycket jordreva som möjligt. Och ja, det är en sak. Och sen nu finns det ingenting att visa här i mina lådor. Men här har jag
solhatt. Jag har också röd solhatt här, liksom Leke Rudbeckia. Så den hoppas jag ska komma igen här nu. Den är ju en flerårig ört. Det är inte så många kanske som använder den, men jag använder den som te. Jag har också gjort tinktur på den. Solhattsextrakt som man också kan köpa i naturkostaffär, men varför inte göra det själv? Här har jag haft, här har jag också haft någonting annat, men jag kommer inte ihåg vad. I den här lådan har jag haft persilja och dill, och persiljan borde komma upp igen det här året. Dillen hoppas jag har självsått sig. I den lådan har jag haft timjan. Katten har bajsat där hela vintern, så nu vet jag inte hur det blir med min timjan. Där växer också lite gräslök. I den här lådan har jag mynta och oregano. Väldigt bra på att sprida sig. Och oregano har jag också längs överallt här. Bakom den där högen med kvistar. Så, men mynta och oregano. Här har jag också mynta, äppelmynta, och så allt detta är kamomill från förra året, så att jag hoppas att kamomillen har självsått sig här, för jag älskar kamomill och jag vill ha mycket kamomill. Och sen har vi ju det enda som redan växer, gräslök. Och den här sista lådan, här växer också gräslök, en hel massa gräslök. Men här har jag en flerårig ört, nämligen libsticka. Syns inte ett spår av den än, men det är ungefär de fleråriga örter man kan ha här på våra breddgrader. Men nu då ska jag visa varför jag tänkte så mycket isop. Så här längs hela yttre kanten och framkanten på båda sidorna tänker jag laga en liten häck av isop. Och därför behöver jag en hel massa plantor. Eventuellt tänker jag också ha isop på kanten mot den här porten. Men vi får se hur det blir med den saken. Nicke. Nicke är en gosig gubbe. Så att nu tänker jag gå in och så alla isopfröer som jag fick. Det var 75 fröer till 75 plantor per påse. Och jag har 2, så jag ska se om jag får 150. Jag ska nämligen ha dem inte bara här, utan jag ska också göra en liten örtbänk till mina föräldrar, så jag vill ha lite isop dit också. Så att, eftersom den är flerårig. Så att så mycket som möjligt av fleråriga örter. Och sen det som inte är flerårigt, det måste man ju sen då så om varje år. Nu har jag packat den här jorden ganska tätt, eftersom det är rätt små fröer det gäller. Och jag tänker så allt i ett enda tråg. Och det här gör jag nu då jag ska ha en hel massa plantor som kommer att vara väldigt små till en början. Så det är ingen idé för mig att så dem ett och ett, eftersom jag inte ska liksom odla upp dem och sälja dem eller någonting sånt, eller ha dem i kruka, utan jag ska ha en hel massa plantor. Så nu kommer jag att så dem i ett, liksom som bredsådd i ett tråg. Och det här är ju just bara sån här som man köper kycklingfiléer i. Så fungerar bra som helst. Och nu står det här på påsen att så djup 0,5 centimeter. Så då är det bara att så.
Här har vi fröna. Bara knacka ner dem lite så att jag inte tappar bort någon. Där! 75 borde det vara. Och jag kunde ju ta följande direkt, men jag tror jag strör ut dessa först. Ungefär på halva. Nu har jag pressat ihop den här jorden lite. Bara för att de kommer att växa här ett tag och det är inte så mycket utrymme så att det blir lagom tätt om rötterna och inte liksom för glest och för mycket luft. Jag får se till att jag inte överbevattnar eftersom de inte har någon dränering i den här. Ibland har jag också gjort så alltså att jag har tagit en sån, gjort hål i botten och sen placerat den in i en annan likadan. Och det fungerar ju. Då har man dränering, men nu tänkte jag att jag kanske kan klara mig utan det. Den här jorden är redan fuktig. Så jag har inte behövt göra någonting med den, men jag tänker spraya på lite vatten. För att de ska få bra kontakt med jorden. Ännu en. Så jag tänker spraya lite med vatten helt enkelt för att fröna ska få lite fäste här innan jag fyller på med ungefär 1/2 centimeter jord. Ja, jag tänker ju sätta någon typ av plast över här. Endera något lock eller en glasskiva eller helt enkelt plastfolie som jag använder i köket. Så det kommer täcka med här för att hålla en lagom fuktighet och inte behöva vattna innan det är nödvändigt. Annars ska man ju just vattna lätt så här med bara en sprayflaska. Men nu hämtar jag lite jord och fyller på. Nu ska jag se om jag hittar något lock som passar. Jag har ett sånt här, det var ju lite för litet, men kanske jag kan använda det och sen sätter jag något annat här i kanten. Du kanske märker att jag inte är sådär jättenoga med liksom vad jag använder. Man kan använda nästan vad som helst faktiskt. Ja, det ser ni. Då så. Nu tänkte jag bara snabbt visa mina batatskott, alltså sötpotatis, därför att jag har ju haft 3 sötpotatisar som jag har satt ner i jord och som har fått skott. Dem kan jag visa alldeles strax. Nämligen dessa. Så här, nu växer de ju riktigt fint här. Den här är 5 centimeter. Den här kunde jag i princip kanske ta loss. Den här är ju faktiskt lite längre eftersom den sitter fast här under. Så att nu kan jag ju faktiskt ta loss den och då bara river jag så här och försöker få med så mycket som möjligt. Och där ser man att den redan har bildat en del rötter. Så tar jag den och så lägger jag ner den i vatten. Här har jag redan ett glas där jag har stoppat ner ett par stycken och jag lägger ner den här lilla nya där också. Och här ser man nu att den här har ju bildat en hel massa rötter redan. Så att så småningom kommer jag att plantera den här i en egen liten kruka med jord. Och där får den vänta på att det blir tillräckligt varmt där ute för att plantera ut den. Sötpotatis vill ju ha det riktigt varmt, så jag kommer att ha jordgubbsplast över en upphöjd bänk och plantera dem där. Sorry mycket. Så
Då ska vi se om jag får någon sötpotatis i år. Nu eftersom jag har odlat fram dessa av sötpotatis från matbutiken så har jag ju ingen aning om vad det är för sort. Och det finns ju sorter som har kortare växtperiod och sorter som har längre. Men eftersom vi inte kan veta vad det är, men det kommer ju troligtvis från något varmt ställe, så jag räknar med att de ska behöva 120 dagar minst. Så att därför är man ju tvungen att förodla dem och inte plantera ut dem direkt. Det går helt enkelt inte här uppe i zon 4 Finland, utan man är tvungen att låta dem rota sig och sen så småningom planterar man ut dem när det blir tillräckligt varmt. Så där ja. Det var nog allt jag orkar med ikväll. Och nu tror jag faktiskt att jag behöver duscha efter dagens strapatser. Gymmet är bra, men också att fånga en bock är också väldigt bra för ens fysiska kondition. Så om du är omotiverad när det gäller gym så kan jag varmt rekommendera att hålla en bock. Då blir det liksom automatiskt om man vill det eller inte. Men också trädgårdsjobb är ju super bra för kroppen eftersom man får röra på sig, man får sitta på huk, man får lyfta saker. Bara man ser till att göra det på ett sätt som styrker och inte bara gör en sjuk. Men därför har jag valt att också gå på gym för att helt enkelt orka. Man blir ju inte yngre, bara till sinnes. Men hoppas att du får så någonting kul den här veckan och så är det bara att fortsätta så igen. Och jag har ju redan sått basilika, citronbasilika. Det är såna örter som jag absolut måste ha och det här året kommer jag att plantera dem också där ute i örtagården. Inte i mitt växthus, eller eventuellt några i mitt växthus. Men jag har tidigare planterat dem under och mellan tomaterna i växthuset, men basilikan kommer jag att sätta ut i min örtagård det här året eftersom min örtagård blir mycket större. Och ja, säkert kommer jag också att ha typ sallad eller någonting sånt där bland örterna. Och säkert blommor, liksom tagetes och såna grejer och kanske vad ska jag sätta där på porten som någonting som klättrar? Störböna, men kanske också luktärt. Sen måste man ju vara vaksam om man samplanterar någonting giftigt som luktärt med någonting ätligt så att man inte äter det som är giftigt. Men det om det. Så nu har jag örtagården startar kan man väl säga. Och sötpotatisen är på god väg. Mycket annat är på god väg också. Men ja, det här var det som jag fokuserade på idag. Ha det så bra.